Barbie där nere? Nej. Hon får vara så här. Ja. Godnatt. Så gott. Våra dans. Ja, just det. På söndag. Hans mormor. Oj. Jag hämtade ägg i morse. På ägggården. Du vill inte veta. Vad finns där? Någon ger den lite kärlek. Ja. Så hon har inga problem med att Vrider fram klockan liksom. exakt. Våra dans. Ja, just det. I mitt
Huvudet där är fint. Jag är ju inte bakare i grunden. Jag har ju bara börjat med det här fiket, sommarfiket som vi hade. Jag kokade kaffe, bakade bullar och sen blev det så här. Jag har aldrig bakat i hela mitt liv när vi började där nere. Inte ett dugg intresserad. Det var ju bara att vi skulle ha något att göra på sommarlovet för det var så långt sommarlov. Ge dem en minut till. De har i alla fall växt. Testing. Jag tror att det är det här som gör att mina kardemummabullar är så goda. Man kan ju snitta hur man vill. Vattna för att de här vallmofrön ska fastna. Så jag bara lägger på som penslar typ bara med vatten. Skaka lite.
vanliga. Så, nu ska vi pensla kanelbullarna. Vissa använder ju sockervatten. Jag använder ju vanlig, helt gammaldags vanlig ägg. Sådär. Tjusigt va? Så de var här. Nu ska vi ju... Här är bara vaniljkräm. Här är barbarna som Lisa har plockat ner i trädgården. Socker. Ja, alltså det de tog av mig var... Men... Det tjockar ut. Men det var helt perfekta. Helt perfekta. Hon behövde nog lite grövre salt. Jag behöver rejält av. Ja. Passar ju jättebra. Det är som gjort för att vara snäll. Jag älskar ju snöre på. Gör icke.
snabbt där för rätt. Som är hård. Så man skära bort alla kanter. Jag tror fan att det var bra att vi inte hade socker på. Så. Googlade jag allting hur jag liksom bara började fråga hur det här äger rum. Det satt jag. Det är bara 3 dagar. Det är så investering. Alltså det är Den där automat, går den in? Ja, den går in under här, men vi får ändå sätta en. Vi går bort till loppisar.